Jag vill att Jason kommer tillbaka. Jag kräver att han kommer tillbaka. Jag kräver att lagarna ändras. En man lämnar sina barns mor för en annan och så är hon utan hus, pengar och hemland. Det spelar ingen roll att hon har följt honom genom hela världen. Att hon har gett upp allt. Jag kräver att domstolarna bryter mot lagarna för min skull. Jag kräver rättvisa, även för kvinnor. Jag kräver att allt det här är en ond dröm och att Jason kommer tillbaka till mig och tar hand om mig och håller om mig när jag tror att mitt huvud ska sprängas. Jag vill ha mitt liv tillbaka. Och om jag inte kan få det så vill jag ha hans liv. Hjärta för hjärta. Öga för öga. Kön för kön. Jag kräver att han inte heller går osårad ur denna strid. Jag vill att han ska blöda som jag har gjort. Jag vill att mitt hjärta tystnar eftersom att aldrig lyssna på mig. Aldrig har gjort det och antagligen aldrig kommer att göra det. Lever sitt eget liv. Följer vilken dåre som helst i världens ände och föder hans dumma avkomma. Jag kräver ett annat öde. Jag kräver att månen skingras över mitt olyckliga huvud. Måtte jag få allt. Det är vad jag vill. Jag drömmer varje natt att han är tillbaka. Och när jag vaknar är jag ensam igen. Jag önskar jag kunde förklara för dig hur mycket jag hatar att vakna. Jag vill inte prata. Jag vill ha mitt liv tillbaka.